Hej på er! Det här är ju inte Bondliv del 4. Men länken till Patreon-posten som är publik, det kostar ingenting, finns där nere i beskrivningen. Så gå dit och titta på den här. Och om ni inte är intresserade av varför jag har gjort så här, så bara klicka där. Annars stanna kvar och lyssna. Jo, så här var det. Jag har alltså laddat upp det avsnittet. Enligt konstens alla regler. Okej, jag bara drar in det. Men ja, ni vet ju hur det går till kanske. Och sen så har jag ju haft en olistad. Utan reklam. För att om man är på min Patreon-sida. Så ska man ju få se saker lite tidigare än alla andra. Men grejen var att jag råkade göra det inlägget publikt. Och jag postade det inlägget från min mobil. Och alltså det går inte att redigera inlägg, eller jag kan inte det i alla fall, via mobilen i deras app. Så det var ju jättekonstigt. Så den har ju legat där publik, så att ni kanske redan har sett den. I alla fall. Sen så skulle jag ju då göra min lilla manöver när jag postar videon publikt. Men det går inte att spara. YouTube säger, nej, någonting fel inträffade, gör en felrapport. Och jag har inte orkat göra en felrapport, för de bara, ja, läs om hur man gör en felrapport här. Och så tar du med dig den här koden som är typ 1024 tecken lång. Och man bara, jaha. Och sen när man går till den sidan så står det så här, ja, det beror på vilket interface du har, vilket har du. Och jag bara, jag vet inte, sluta hålla på och ställa konstiga frågor till mig. Så att, i alla fall, nu gör jag så här att inlägget är ju publikt sen tidigare. Så jag bara länkar till det. Och så får man gå dit och titta. Och sen förhoppningsvis så kommer del 5 att fungera bättre. Förutom att jag hade lite problem med inspelningen. Alltså jag har lite otur med mina grejer måste jag säga. Och härom natten så vaknade jag klockan 3. Och kände att nu ska jag gå och göra en voiceover på en speedbild som jag har gjort. Den kommer. Den finns redan tillgänglig för Patreoner. Videaner på Patreon. Men den kommer publikt snart. I alla fall. Och så mitt nu, alltså, så var jag törstig så jag hade med mig ett glas vatten. Tydligen ingen bra idé. Så självklart så välter jag ut det här glaset med vatten mitt i alltihopa. Och jag bara, vilken tur att det bara hamnade på bordet och inte på datorn eller någonting. Och så torkade upp det med handdukar och så här. Och så tänkte jag så här, nu är allting bra igen. Och sen så var allting bra. Men sen så igår så betedde sig min dator typ jättekonstigt. Den var helt så här, den hade gjort fullskärm på min browser och det gick inte att komma ur och kontrollknappen fungerade inte och den, så fort man gick in i Steam så började den spela in med Shadowplay och jag bara, kan du sluta? Den bara, jag har slutat, jag har börjat, jag har slutat, jag har börjat, jag bara så att till slut så kopplade vi ur tangentbordet och då löste sig allting. Så mitt tangentbord är sönder. Så jag har ett litet USB-tangentbord som egentligen tillhör dottern. Jag ska köpa ett nytt. Ja. Så går det för mig. Hur går det för er? Och ja. Det var väl egentligen det jag ska säga. Egentligen skulle jag göra en jättekort video bara för att länka er till avsnittet så att ni inte blir förvirrade sen när avsnitt 5 kommer. Och just det, för att sen så försökte jag ladda upp avsnitt 4 igen. För jag tänkte så här, men det har ju blivit något fel. YouTube kan inte spara mina förändringar när jag ska sätta den publikt. Så jag laddar upp den en gång till. Mm. Bra, satt igång uppladdningen igår kväll. Sen i morse, när jag tittar hur det har gått, så står det Rejected Duplicate Video. Ja, jag vet att det...
Jag ville ju att den skulle ligga kvar den förra eftersom då tänkte jag att då ligger det länkat från Patreon en video med utan reklam. Man kan inte få allting som man vill ha i världen. Speciellt inte när teknik och Johanna är inblandade. Så, i alla fall. Sjös, gå och titta på Bondliv nu istället för mig. Hej då!